Eller Dingo klipper också, alltså. Ja. Ja, det är jag som inte klipper. Men min inspelning är igång nu i alla fall, så... Ja. Okej, okay, då kör vi. Är ni redo? Ja, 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 för fan. Men nu kör vi. Loggar in! Ska vi se vad som händer. Åh, oh, jag är här! Ja, han är på taket. Jag är på taket. Ja. Hej, kan ni se mig? Jag ser bara ett par armar. Ja, gud, jag ser bara armar. Kolla! Sitter du där? Okej, okay, jag måste se hur jag kan teleportera. Åh, oh, shit, jag hoppade för fan! Åh, oh, fy fan, vad illa. What, han är ju asliten. Vänta, får se. Jag liten? Nej, men Marcus, varför är du så liten för? Varför är du så jäkla liten? Nu är du stor alltså. Hur är fan jag äter den? Kan jag slå dig liksom? Ja, men hallå. Ska du slåss? Vadå, hur liten är jag? Ser ni mitt huvud? Ja, vi ser alltså, hela dig. Du har liksom dina armar och sen så håller du i ett par armar. Oh shit, vi är under attack här också. Alltså, varför håller du två extra armar i dina armar? Det är som såhär nunchucks typ. Men vad håller jag mina armar? Ja, det gör du. Det är som att nej, jag råkar slå sönder hans grej. Ja, men... hur fan lägger jag ut då? Och här teleporterar jag. Okej, okay, så jag kan teleportera på det här sättet. Kolla. Du ser ut som Rayman. Okej, okay, hur fan lägger jag ut en grej då? Vänta. Åh, så. Okej. Okay. Okej, okay, jag sover här så att de försvinner. Hej Danne. Hej Danne. Vänta, kan jag hoppa? Åh, om jag hoppar så hoppar den faktiskt på riktigt. Men du, vad gör du? Ja. Typ. Ah. Din hitbox är fortfarande samma uppe. Ja, jag gissar på det. Men om jag slår dig, får jag prova att slå dig? Se vad som händer. Ja, okej, okay, testa. Nej, varför blir det sånt ljud för? Man var bara illa om att åka upp sådär. Men, ja, man har typ ett extra ljud när man slår. Ja. Åh oh, nej! Jag råkar... Marcus, vad har du gjort? Jag har svärd för fan. Nej! Aj! Oh, det... Vad gör du? Ah, jävlar! Ja, shit. Man, du dödade nästan Dingo. Ta en kyckling så du växer och blir stor som oss. Ja, tack. Så. Varför påminner du om Stewie för? Du är så jäkla liten och kaxig liksom. Hur fan kan jag vara så jävla liten? Mitt huvud är bokstavligen, alltså om ni ser min arm. Ja. Är den i eran huvudhöjd nu? Nej, nej, nej. Vart är huvudhöjden då? Nu åker den upp ju. Ja. Ja, det är jag som håller min arm uppe i luften. Alltså, du är typ såhär till... Nej, men! Förlåt! Jag viftade på klubban och slog igen. Men varför dör du med det för en Marcus, fan, måste arresteras nu, vet du vad? Vill du ha den här? Du, Marcus, ge mig den så att det inte blir några fler olyckor här. Jag vet inte fan hur jag ger dig den dock. Det kan jag så här, tror jag. Så. Jag kan inte slå dig för att du står ju still som bara den då, liksom. Ja, just det. För att jag har ingen knockback för att det inte ska må illa, liksom. Exakt. Som jag står nu. Du står verkligen still som en trästam, liksom. Men jag flyger inte upp för dig. Hoppa. Om eller, jag hoppar. Ja, då hoppar du. Ja. Jajamän. Ja, men om du slår mig så... För att jag ser samma animation som om jag... Jo, hoppar. Ja. Varför blir det en extra ljudeffekt när man slår dig? Hur fan ska gör jag? Jag tar upp Dingos saker så okay. De inte ligger och dispanar här. Ja, gör det. Det är skitbra. Vart är du? Calibrate height! Wait! Jag är snart framme. Hey, vänta! Lång nu. Ja, du är inte... Vänta. Du är... Det fattas några centimeter här, men... Okej, okay, nu då? Ja, nu är du nog som vanligt. Tjena! Hej, Danne! Hej! Men du håller fortfarande... Du ser ut som en dirigent för du håller i två händer nu, liksom. Jag håller i mina två händer. Exakt. Som att Luke Skywalker liksom hittar sina gamla händer och tar upp dem i sina nya. Och där, Dingo, vad fan är du då? Snart där. Jag är i tunneln här nere. Vågar jag verkligen hoppa ner här? Det är skithögt. Ja. Det är, från mitt perspektiv så är det bara typ 10 meter. Okej, jag har min säng här. Oh, shit, jag var fan nära att dra ner. Åh! Oh! Ah, nej, jag kan inte teleportera ner. Det är för högt.
Jaha, ska jag bygga en liten stödpelare? Ja, bygg en liten stödpelare åt mig där nu. Okej, jag har inget material bara. Jag måste gå in i Sergena Market och köpa lite block. Hey, vänta, jag kommer snart. Tjena, jag måste köpa lite mat. Ja, jag måste gå in här och... Jag ska köpa lite block, Marcus, i Sergena. Jag kommer alldeles strax här. Okej, gör det. Fan, vad står det här? Välj block. Släpp valt föremål. Öppna chat. Quick torch. Ja, det finns lite så här movement här. Har du några önskemål vad din bro ska bestå av? Och min bror ska bli så. Nej, nej. Din lilla, alltså din bro, din stig, din väg ner från Tagenas bensinstation. Ja, jag vill ha mördarblock. Okej, du endstone. Får... Endstone. Ja, men det får du inte, vet du. Du får... Fan, elaj. Ja, du får konkret. Alltså, jag funderar på om jag kanske kan bara luta mig utanför. För jag ser min botten, liksom hitbox. Undrar om jag lutar mig utanför tillräckligt mycket, kommer jag trilla ner då? Alltså jag hittar inget bra block. Danne, kom hit. Ja, vänta. Jag löser detta. Jag hittar inga block. Hej Rino, fan vad du skuttar. Mår du inte illa när du skuttar så här mycket? Okej, ben. Nej då. Okej. Nu är du ju stor igen. What? Ja, exakt. Oh, jag kalibrerar min height och då blev det rätt. Dingo, jag har också alla ditt material sen. Hej Marcus, tjena. Hej. Vill du att jag bygger en liten bro till dig eller? Jag vill testa det här först. Om jag bara lutar mig tillräckligt mycket utanför så kanske jag trär ner. Och jag kommer må så jävla illa över det. Men... Ta och blunda. Åh jäklar, dina armar. Dina armar hängde inte med. Gjorde de inte? Nej. Okej, kolla här. Ser mina armar ut att sitta ihop nu? Det beror på hur man ser det alltså. Härifrån, nej. Härifrån, ja men de ser brutna ut. De ser inte hela ut. Du ser inte fräsch ut. Om man säger. Ser det ut som den här sängen hålls av två armar nu? Nej, för dina armar går ihop. Det blir någon sorts optical illusion. Alltså det blir någon... Jag tror verkligen det ser samma. Jävlar, vad fan är detta? Det är min kylke. Jaha, det är bara en kylke. Det är hur stor som helst den här lådan. Vad är det här då för någonting? Hur fan orkar... Oj, helvete alltså. Allting är ju liksom en meter i bredd. Okej, vänta. Jag kan trottera upp på det där. Ja, just det. Får jag ha lite grejer på mig nu? Ja, du kan få... Här har du en elytra. Är det din? En pickaxe. Du hade säkert en oförstörbar 3. Du hade säkert 40 diamanter på dig. Jag älskar att jag tänkte att ja, men jag tar av min armar nu innan. För det är lite kul att se hela mitt skin i VR och så liksom. Precis så, när jag råkar hugga dig. Vänta, hade du 40 diamant på dig? Visst. Det var bara nominer. Ja, tack. Hade du 40 diamanter? Jajamän. Jag hade en yxa också. Hade du en yxa också? Oh shit, oh, jag har fan 2 yxor här nu. Jag håller på att lära mig hela interfacet på nytt. Är den här yxan din? För den andra heter Marcus yxa. Så jag antar att det är den. Jag har en sån också. Nej, oj, tack för att skjutsa den. Upp i luften. Okej. Okay. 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 Och jäklar vad snabb han är. Han bara, fy fan. Fånga honom. Han är ju som. Haja! Nej men. Oh shit. Det där är typ, vi har en hacker på 90. Ja exakt, det här. Det kommer komma upp snart. Liksom, running is not enabled on this server. Eller allowed. Ja, nu ska vi in i Targena Market. Jag vill se hur det ser ut. Åh, jag kan se kartan i rätt storlek. Fy fan, vad coolt det ser ut. Det ser ut som liksom en meter stor tavla. Den är gigantisk, verkligen. Ja, jag kan bokstavligen se vad fan jag ska här. Men du, fiskarna här då i akvariet som har det sådant. Åh, jävlar vad gigantiska den är. Det är vanliga. Jag har någon bippen här. Ja, det gör du. Marcus, varför matar? Man får inte mata fiskarna, det står på skyltarna. Åh, oh, okay. Oh! Du slår sönder gräset. Jag skitade så fan. Oh! Shit, det börjar bli lite trasigt på den här. Har du tagit sönder glaset här nu? Har du? Jag tror jag kanske råkar slå. För att så fort jag viftar min hand, då slår jag. Det är liksom... Jäklar, det ser ut som att du ska hugga halsen. Det ser så jäkla kul ut. Det ser ut som att du såhär nonchalant bara bitchläper oss med den där liksom lilla... Åh, hur fan gick du så jävla snabbt upp från de här trapporna? De är ju stora som helst. Det var så ett trappsteg i taget här, fan. Nej,
Hur kommer det sig att du kan springa 50 meter i sekund, men ett trappsteg, där måste du såhär, med käpp liksom. Jag kan inte ens hoppa över här. Jag måste hoppa på den här först, och sen, nej, jag måste hoppa ner. Åh, oh, shit, jag trampar på kabeln. Okej. Nej. Akta så du inte ramlar in i ditt system där bara. Ja, du. Okej. Okay. Tarena Market i sin glory. De här, alltså... Det känns ju så jävla lätt att typ reacha lådor och grejer i liksom själva Minecraft. Men, alltså, de hyllorna, de lådorna längst upp här. De är ju 4 meter upp. Ja. De är ju 3 meter emellan och så måste du jag hade aldrig nått det där. Är vi, om du kollar på oss, är vi ungefär 2 meter i, från ditt perspektiv ungefär? Ni är 2 meter långa. Så då, att, då fattar jag att det är högt. Bakre. Det måste vara jättehögt i tak då. Det är skithögt. Det måste vara hur högt som helst i tak. Det här måste se sjukt kul ut alltså. Ja, kolla här, den här. Den här är liksom typ, tänk er liksom 2 gånger 2 decimeter stor. Bara den här lilla grejen som sitter på. Jag älskar att han faktiskt tar på den. Ja. Och det ser ni vad händer? Ja, exakt. Och du skulle, alltså det där som du gör nu, det hade passat så bra om du skulle föreläsa någonting. För du kan stå så här och vifta med händerna, så kroppsspråk liksom. Ja, oh, sen så går man hit och hänger. Sen så, oh. Ja, har vi något ställe jag kan stå och förevisa på? Ja, det kan jag. Du kan föreläsa, oj, inte där. Jocke, kan du ta bort det? Jag har ingenting. Tack. Ah! Okej. Jag kan ställa mig här uppe. Ja, gör det. Och så kan vi kolla på dig här. Och så får du röra med händerna, wow, som en föreläsare gör. Ja, just det. Det måste jag säga. Såhär. Oh, nej, men... Det där ser helt sjukt ut. Okej, vänta. Jag kommer hit. Jag måste gå upp alla sidan, va? Okej, jag är här. Okej. Snacka om väderprognosen. Ja, väderprognosen. Jag kan inte säga. Väderprognosen är väldigt bra här uppe i Tarena Market. Det är vindigt. Alltså, ta bort cyklingen. Så... Vad är det för vd som står och bara viftar med mat? Alltså... Okej, okay, det är väldigt vindigt och grejer uppe och sport. Och sport. Jag älskar att du kör en väderprognos inomhus bara för Tarena Market. Vädret är ungefär exakt likadant som det alltid är här inne. Och nu återgår vi till... Sport. Okej, okay, jag vill se mitt kärnkraftverk. Vi måste dra dit. Okej, okay, ska vi hjälpa dig dit? Eller klarar du dig på egen hand? Eller på egen kyckling? Egen kyckling. Jag har ju en Elytra, men jag vet inte fan om jag vågar flyga Elytra med det här. Vi kan testa lite grann. Vi går ut. Okej, okay, vi kan öva här över vatten. Så att om du ramlar ner, du kommer inte dö av fall, men du kanske kommer drunkna eventuellt. Beroende på hur lätt det är att ta sig upp. Fan. Jag vill testa att döpa mig. Vänta. Är du inte döpt än? Oh, man kan inte röra sig lika snabbt i vattnet ofta. Nej, Marcus. Kom upp. Hallå. Marcus. Jag simmar upp på något sätt. Vänta. Hoppa. Oh, det går att simma. Åh, jäklar. Ja, men du går på... Du Jesus. Du går på... Jag är Jesus. Du går på vattnet. Marcus. Här. Kan du ta den här kycklingen och göra så att mina 5000 man blir mättade av den här, eller? Ja, fan, det är lugnt. Okej. Okay. Okay. Ska vi se vad fan det är som händer. Det är liksom, han går i vattnet. Oh! Jack, vad händer nu? Blir du... Jag äter. Och jag är mätt! Vänta, gjorde du det där ljudet? Nej, jag gjorde inte ljudet, men jag gjorde... Alltså, ljudet. Jaha, jag trodde typ att det var spelet. Ja... Okej, okay, fan, vi drar. Åh, oh, jag vill åka minecart. Ja, det går då. Åh, har ni minecart? Vänta. Åh, oh, där. Jag hoppar i. Okej, okay. Vilket tal ska vi skicka då? Fy fan, vad äckligt. Okej. Okay. Okay. Kan jag dra upp mig här på något sätt? Vilka moves är det man gör? Du menar vilken... Aj, shit. Åh, oh, wow, wow. Oh, fy fan, vad äckligt. Okej, okay. Är det på mig? Nej, vänta. Du får åka din berg- och dalbana när du byggt.
Åh du, jag är på fel spår ju! Oh shit, du kommer dö! Vänta, jag måste avinstallera dig här. Fan vad kul att åka. Ska jag stanna dig eller? Oh crap! Woho! Hej! Åh, han är inte tillbaka! Nej! Shit! Det där, kan jag slå på den? Jag kan slå på den! Vill du åka till nöjesfältet? Det borde du fan göra, jag vill åka på radbana. Gör det, och prova också att ta Elytran dit, så ser du hur det går. Jag tror du fick upp minecarten. Fick jag? Okej, okay, men jag kan jag behålla den? Ja, jag sätter den i... Jag menar bara att... Okay. Du kan ju åka dit. Sant. Okej. Okay. Vi ser hur fan jag gör detta. Jag gör... Där var den. Fan. Oh. Du ser ut som att du aldrig har sett ett objekt i ditt liv. Ja. Okej, okay, vänta. Och sen... Nej! Okej, okay. Okay, jag är beredd. Okej, kör. Yay. Åh jävlar, vi är uppförsbacke alltså. Okej, jag kan klicka på knappen. Gick det? Jag fick en liten knuff i ryggen av. Tack, jag sätter mig här i. Och om jag flyger nu, hur fort ser det ut som att jag flyger fram då? Åh jävlar. Jävligt fort. Nerförsbacke. Alltså jag bokstavligen sitter på golvet just nu i minecarten liksom. Okej. Okay. Hejdå! Ni kan få lite sån här, vänta. Hur fan var jag gjorde det? Jag har ingen aning. Okej, okay, vänta. Okej, okay, ska jag av här? Nej, jag kan inte! Det är lugnt. Åh, crap! Rädda mig! Okej, okay, bra. Annars hade du varit på väg till end. Ja, det hade inte varit något bra. Varför kan jag inte slå av den här minecarten med... Oh shit! Okej, okay, slå sönder min minecart! Åh, skit, nej, skit! Åh, andra hållet ingår! Nej! Jag måste illa detta! Slå av minecart! Okej, okay, slå bort skiten! Så ja. Okej, okay, nu går vi till nöjesparken! Woo! Det går mycket snabbare för dig att bara springa än att åka vagn, liksom. Jag har märkt faktiskt att det är cooldown. Jag kan springa snabbt en liten stund och sen är det cooldown på hur många gånger jag teleporterar. Ah, ja. Jag älskar, för det här är ju typ alltid den betan man sett när folk har spelat virtual reality, att de typ åker en rollercoaster eller någonting. Ja, fy fan vad den där ser läskig ut. Nu, den här rollercoastern ser från vårt perspektiv ut som en dålig balder liksom. Alltså den är inte... Ja, dålig balder, ska vi se hur bra balder den är. Okej. Okej. Jag måste bara sätta mig ner. Ska jag hjälpa dig att trycka på knappen? Okej, okay, kör. Okej, okay, trevlig åktur och kom ihåg enjoy. Woo! Åh oh, jävlar vad snabbt du åkte upp. Okej, okay, okej, okay, det är lugnt. Det är lugnt allesammans. Jag är uppe. Okej, okay, nu är du snart nere. Fan. Oh, jag känner ingen G-kraft. Det är ont i magen alltså. Oh, jag måste sätta mig här. Oh. Hej, det är jag. Hej, kära. Alltså... Nej. Åh, jävlar. Har du åkat baklänges? Det är inte bra. Åh, jävlar. Hej! Ja. Men fan, vad äckligt. Vill du öppna till en? Jag ligger officiellt på golvet. Officiellt? Okej. Okay. Nu drar vi någonstans där man inte mår illa, okej? Okay? End. Där man inte mår illa. Okej. Okay. End, skojar med det? Jag har inte hört vad du sagt innan för att jag har liksom... Det hade varit kul att skicka dig på liksom... En resa till End. Ja, exakt. En flygtur i End med flygmaskin. Fy fan vad det måste... Man måste må illa av det. Av att liksom... Hela tiden bara... Jag tycker vi ska försöka skicka upp dig med Elytran, ja. Okej, okay, vi testar med Elytra. Ja. Yeah. Det här kommer nog vara min sämsta idé någonsin. Alltså. Vill att jag okay, att vi bygger en liten ramp till dig? Så att det blir enklare för dig att liksom... göra ett bra hopp. Jag tror inte jag kan göra ett bättre hopp än. Det är sant. Du kan inte hoppa ner från en stup ändå, liksom. Jag måste bara tänka, vad fan är knapparna? Space existerar vi inte, eller? Jo, där har jag space. Okej, okay, så jag borde kunna...
Är det om du hoppar som är? Ja, det där sitter bra. Du var på väg. Du var på väg. Det gick igång, va? Du var på väg. Amen, du kan. Okej. Okay. Ja, men gud! Oh! Shit! Och rakt upp i luften! Vad fan är det som händer? Bara flyger åt någon annat håll då! Oh! Shit, vart är han? Är det där Marcus? Hur fan gör jag åt något annat håll? Kan jag simma i luften? Marcus, du är som en jäkla fiskmås som inte har lärt sig flyga ordentligt. Jag faller bara rakt ner med fan! Oh shit, jag har inte... Den grejen. Oh wait, wait. Beroende på hur jag håller händerna så kan jag göra grejer. Men du kraschlandar liksom inte, utan du är ja. Fast nu är du högt upp. Nu är du uppe. Ta det lugnt med henne alltså. Så här vill jag flyga, men hur fan hur fan glider jag framåt ifrån? Du bara hänger i luften. Oh shit. Simma. Du står ju bara i luften. Hur kan du stå så där? Åh, jävlar. Jag tror du råkar teleportera dig igenom. Oh shit, Marcus. Oh, jag tror jag måste ändra styrningsläge liksom, så att jag styr icke med teleportering utan styr med... Styrman? Ja, exakt. Styrman. Ja. Okej, vi kollar här då. Vad står det här? Toggle movement mode. Okej. Okay. Så nu glider jag kanske sett. Åh, oh, fy.